här föreläsningen handlar om ränta. Föreläsningens mål är att kunna kortfattat beskriva vad ränta är, att kunna beräkna räntan på att låna en summa under en tidsperiod baserat på årsräntan. Till exempel att beräkna vad det kostar att låna 100 000 kronor i en månad ifall årsräntan är 3%. Samt att kunna beräkna räntan i procent då ett lån samt årsräntan i kronor är angiven. Vi börjar med att titta på vad ränta är. Vi kan göra en jämförelse med att hyra film. Du får låna en film i ett dygn och för detta får du betala kanske 40 kronor. Du betalar alltså ett pris för att få låna filmen. På samma sätt får man betala ett pris för att låna pengar. Räntan är alltså priset för att låna pengar. När du lånar en film så betalar du såklart till den affär du lånar filmen av. Samma sak gäller även med pengar. Den som lånar betalar till den de lånar av. Det vill säga, om du lånar pengar av banken betalar du ränta till dem. Om banken lånar pengar av dig betalar de ränta till dig. När man anger ränta så gör man det som en andel av summan man lånar. Denna andel uttrycks i procent. Till exempel så kan räntan vara 4% av den summa man lånar. Ifall ingenting annat anges så talar man alltid om årsräntan på pengar. Om vi då till exempel tar 4% så betyder det alltså att om man lånar pengar i exakt ett år så blir räntan, alltså priset för lånet, exakt 4% av den summa man lånat. Och precis som man måste lämna tillbaka videofilmen man lånat så måste man såklart också betala tillbaka pengarna när lånetiden är slut. När det gäller pengar är det dock vanligt att man inte betalar tillbaka allt på en gång. Vi kommer att prata mer om detta i den föreläsning som heter amortering. När vi räknar med ränta så är det precis som att räkna med andelar och förändringar. Allt vi lärt oss hittills kan vi alltså använda oss av. Vi tar ett exempel. Almir har lånat pengar på banken, 75 000 kronor. Räntan på lånet är 4,1%. Hur mycket får Almir betala i ränta per månad? Här gäller det att man har koll på hur ränta fungerar. Det står att räntan är 4,1% och eftersom det inte står något annat så gäller det att det är årsräntan vi pratar om. Det som är lurigt med frågan är att trots att vi har fått årsräntan så är det månadskostnaden det frågas efter. Banker brukar nämligen fungera så. Har man ett lån så betalar man räntan per månad, även om den anges som årsränta. Det första vi måste göra för att lösa uppgiften är att beräkna hur mycket som ska betalas för lånet per år. Årsräntan var ju 4,1%, vilket blir 0,041 i decimalform. Om vi ska beräkna 4,1% av 75 000 så måste vi alltså ta 0,041 multiplicerat med 75 000. Det ger oss 3 075 kronor. Om du är osäker på denna beräkning bör du repetera föreläsningen som heter Beräkningen då vi vet procentsatsen. Har vi tagit reda på att Almir ska betala 3 075 kronor om han lånar pengarna i ett år. Ett år är detsamma som 12 månader. Alltså, om vi delar våra 3 075 med 12 så får vi vad han ska betala per månad. Detta blir 256 kronor och 25 öre. Svar: Almir får betala 256,25 kronor i ränta per månad. Vi tar nu ett exempel där vi vet hur stora de olika summorna är, alltså lånets storlek och hur mycket pengar man får i ränta.
Utifrån detta ska vi kunna beräkna räntan i procent. Susanne satte i början av året in 17 500 kronor på ett konto. När året var slut fick hon 350 kronor i ränta på dessa pengar. Vilken sats hade hon på kontot? Med räntesats menar vi räntan angivet i procent, till skillnad från räntan angivet i antal kronor som vi just fått i uppgiften. I grund och botten så kan vi tänka på det här som en förändring. Vi har skillnaden som är 350 kronor. Vi har också det gamla värdet, vilket är 17 500 kronor. Då får vi skillnaden delat på det gamla värdet, alltså 350 delat på 17 500. Vilket blir 0,02 eller 2%. Svar. Räntesatsen var 2%. Om ni kände att det var svårt att hänga med på tankegången med förändringar, så kan ni gärna titta på föreläsningen som heter Förändringar och jämförelser. På matteboken.se finns det väldigt utförligt material om just ränta, som går mycket mer på djupet än vad denna föreläsning gör. Kom också ihåg att stämma av målen så att ni har full koll.